Ja, Kalle, 2-1 förlust mot AIK. Hur går tankarna? Nej, stor besvikelse tycker jag, både över resultatet, insatsen och att det var en möjlighet idag att ta 3 poäng. Jag tycker det är 2 svaga lag där ute idag. Inget lag klarar av riktigt att driva den här matchen. Vi klarar inte av det mot deras låga försvar. Inte tillräckligt bra, inte tillräckligt mycket löpningar i djupled första halvlek. Vi har ena chansen precis i början, men bortsett från det så tycker jag inte vi skapar tillräckligt mycket i första halvlek. Sett i vad vi brukar göra hemma matcherna här. Och sen får vi såklart inte släppa in den där typen av mål. Alltså det är det som har blivit ganska tydligt här i Allsvenskan. Att spelarna är skickligare och de behöver inte lika mycket som på lägre nivå för att göra mål. Och ett fint inlägg av dem, men vi måste ju hantera det in i boxen på ett mycket bättre sätt än vad vi gör vid 1-0-målet. Och det är klart därifrån sen, då kan ju de spela sin match på ett väldigt liksom bekvämt sätt för deras del. De kommer hit för att neutralisera oss och så får de ledningen dessutom. Andra målet, ja, det är inte lika mycket att säga om tycker jag. Då får han en otrolig träff där. Det är inte alltid man får sådana volleyträffar. Men framförallt första målet är jag väldigt missnöjd med att vi släpper in. Sen får vi ett gratis mål och det är klart att det blev en väg in i matchen. Och det var, fanns ju alla möjligheter i den här andra halvlek att få med sig poäng om vi hade liksom gjort mer. Jag tycker inte att vi gör tillräckligt mycket. Vi har inte tillräckligt mycket chanser i andra halvlek. Jag tycker inte vi får in tillräckligt många bollar i straffområdet. Är det någonting vi har fått där på hemmaplan så är det ju chanserna och bollar i boxen och så vidare. Idag tycker jag inte att vi nådde upp i den nivån där vi brukar vara. Men vad är anledningen tycker du att vi inte får in bollarna i boxen idag då? Är det spelarna som brister eller vad? AIK som gör det bra? Eller? Ja, men alltså, det är en kombination av allt. Alltså, de står ju med hela laget nere på egen tredjedel. Det är klart att det är inte lätt att skapa chanser mot det. Det är det ju aldrig. Samtidigt så tycker jag att när man inte liksom kommer in i straffområdet tillräckligt ofta, alla fram vi med det sättet vi har att spela, då måste bollen liksom skickas in där och så får vi jobba från de bollarna som landar där inne. Det tycker jag inte gjorde tillräckligt bra och tillräckligt ofta i andra halvlek. Varför? Det är svårt att säga. Det är klart att vissa beslut där ute väljer man och kanske något annat istället för att liksom få in den i straffområdet. Svårt att säga. Mm. Du hintade på presskonferensen att du var ganska nära en mittback. Berätta om det. Ja, nej, men vi är nära en mittback. Jag hoppas att det blir klart inom kort. Är det inom Sverige eller från utomlands? Ja, det får du se. Men vilken nivå är det på spelarna som kommer komma in nu? Är det in i startelvan eller för att bygga truppen? Det är spelare som förhoppningsvis kan vara med och spela. Nu är det många viktiga matcher nu då. Norrköping nästa helg. Vad tänker du kring den matchen? Nej, men vi är inne i en period där vi kommer att spela extremt viktiga matcher. Och det här var ju en av dem nu mot AIK. Hade vi vunnit så hade vi fått ner dem ner mot liksom, att de hade fått blicka neråt. Så att det kommer sådana matcher nu varje helg och det är bara att inse att vi måste vinna matcher. Mm. Tack så mycket. Tack.